Nu ska vi vara tillsammans i 1440 sekunder. I en ask. Där bor du, där bor jag. Och där bor här ingenting. Särskilt för dig, då du som nu tittar på mig och jag tittar på dig, då kan det hända att du hör någon som säger blä, blä, och en flöjt fnittrar för sig själv, och en cello är på dåligt humör, och ett träd darrar av spänning. Då kommer någonting farande till dig och mig. Vem är du? Är ingentings funderingar? Blä. Varför säger du blä då? Det är inte jag som säger blä. Det är blä som säger blä. Blä. Vem är blä? Och vem är du? Blä är blä, blä. Och jag är herr ingentings funderingar. Ja, men du kan ju inte heta herr ingentings funderingar. Det är ju ingen namn. Jo, för herr ingenting, han är så liten som så. Och hans funderingar är så stora som jag, eller ännu större, om du kan tänka dig något större. Ja, det kan jag. Tåget. Nej, men det är ju litet. Det ryms ju på din hand. Tuff, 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 tuff. Tåget åker in i den nattsvarta tunneln. Alla passagerarna blir rädda och håller varandra i handen. Tuff, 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 tuff. Nu är det ute igen i dagsljuset. Nej, jag menar det riktiga tåget. Ja, men det här är ett riktigt tåg, och i det åker här ingenting. Nej, jag kan inte se honom. Jag kan bara se ett hårstrå som läser tidningen och en basil som äter apelsin för att hålla sig frisk. Men ser du inte här ingenting? Nej, han kanske är i restaurangvagnen. Nej, han lämnar aldrig hårstrå och basil ensamma. Och du är hans funderingar. Ja, men du kan få kalla mig för Fundersamson. Och det här är min lilla kompis Blä. Blä. Fundersamson och Blä. Men vem är här ingenting? Ja, det är någon som lyssnar och ser. Ja, men vad gör han när han inte åker tåg? Ja, det vet man aldrig. Han kan komma och gå, vara osynlig och mystisk. Ja, men han måste väl bo någonstans? Nej, det måste man inte. Man kan bo var som helst. Just nu så bor jag på Fundersamsons bröst. Blä, hans hjärta låter som klockan. Nu kommer en av er ingentings funderingar. Vill du höra? Blä! I en blomma finns en blomma, finns en blomma som lever och dör. I en gubbe finns en gubbe, finns en gubbe som letar efter gumma. I en gumma finns en gumma, finns en gumma som letar
öga, finns ett öga, finns ett öga som tittar. Jag ser något nu. I ett öra finns ett öra, finns ett öra som hör. Jag hör något nu. Hallå, gissa en gåta. Vet du vem som hör allt och inte kan prata? Nej. Örat. Ja, men du pratar ju. Nej, jag tänker högt. Alltså? Hör du? Ja. Va? Jag hör. Du får tala lite högre. Jaha, ja, ja. Mest åt mitt håll, inte åt det andra örat. Ja, jag talar mitt emellan så hör ni lika bra båda två. Rättvisa, sa Flisa. Ja, just det. Hör du samma saker som jag? Ja, jag tror det. På den här sidan så hörs det. Det hör jag också. Gissa. Vad ska jag gissa på? Jo, gissa en gåta. En vakande flicka i huset. Jag är ett vakande öga för alla jag bär ut i mitt huvud. Är stort alarm. Ut i min mage, där bråkar var tarm. Jag blir aldrig trötter och går utan fötter. Vem är jag? Tiden och klockan. Tiden rinner på stranden. Tiden är viktig, den går och går. Som vinden på stranden i sanden. Den aldrig stilla står. Mellan dina tår. När man har tråkigt då står tiden still som om den stod en satt i en gammal fåtölj. Men tiden hittar nog alltid på att gå någonstans. Ibland går den fel. Ibland går den rätt. Ibland är den mätt. Ibland går den för fort och ibland för långsamt. Men tiden är alltid på väg någonstans. Hör du? Ja. Tiden är på väg till oss. Stig in. Blä! Tiden kan väl inte komma på besök? Man kan väl inte ta på tiden? Blä! Jo, min vän. Här ingenting kan det. Han kan allt som ingen annan kan. Nu ska vi vara tillsammans i 1200 år. Nej, sekunder räcker. 1200 sekunder. Tänk vad mycket man hinner på en sekund. Jag hinner ge dig en klapp. Och jag hinner ge dig ett nyp.
och jag hinner säga blä, blä. Det går 60 sekunder på en minut. Min mormor är 60. Nej, hon kan väl inte bara vara en minut gammal och vara mormor? Nej, 60 år. Hur många sekunder är det? Ja, det är 157 miljoner 680 000 sekunder. Oj, då är min mormor 157 miljoner 680 000 sekunder gammal. Blä, och jag är 660. Nej. Jo, jag föddes för 11 minuter sedan och 11 minuter är 660 sekunder. Så har jag inte gjort något annat i hela mitt liv så har jag kunnat säga blä 660 gånger. Blä, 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 blä. Nej, men man kan väl ha annat för sig när man är tillsammans. Tiden tickar tillsammans igen, min vän. Tiden stannar ej, den går. Miljoner sekunder på ett år. Tiden tickar tillsammans igen, min vän. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nu börjar sekunderna. Hör du? Sekunderna börjar. Nu. Vad ska vi göra nu när sekunderna går? Vad ska vi hitta på? Ja, vi kan väl leta reda på är ingenting. Bara man visste hur han såg ut och hur stor han var. Det vet man aldrig. Finns inte i klockan. Vet du vad som går och går och går och aldrig kommer till dörren? Nej. Klockan. Han finns inte i klockan. Han kanske finns bakom dörren. Vet du vad som hänger och slänger på allas vägg? Knakar och slår. Ju fler som går, desto gladare blir han. Nej. Dörren. Han finns inte bakom dörren. Han kanske finns utanför mitt fönster. Är någon av er här ingenting? Vi är dina. Vad sa du? Vi är dina. Grannar? Inte visste jag att jag hade grannar. Jo, jag heter... Trappellika. Ja, och på hatten bor Sylvia med dåliga ben. Hej. Hej. Och busiga flis. På sätt och vis. Och så är det Roland. Hej. Och hans fru, Rut Lindberg. Och längst ner i trappen sitter Lasse förstås. Du, kan inte du leta reda på här ingenting? Fast jag vet inte hur han ser ut. Jo, det är klart jag ska försöka. Jag har städat trappen den här veckan. Hörde du, Fundersansson, inte visste jag att vi hade grannar. Jo, och de har lovat att leta reda på här ingenting. Det är precis som om vi bodde i en ask och utanför den asken finns en större ask och där bor trappfolket. Trappfolket. Jag undrar vad de kan göra. Ja, så du Trappellika, du tror att du har städat färdigt nu, men du ska inte hoppa över andra trappsteget. Har du städat nu? Vi måste ju leta efter ingenting. Ingenting? Har ni hört vad löjligt? Städar du trappan så har du gjort någonting. Jag kan väl inte städa trappen om ni håller på och gapar sådär. Så, var och en in till sitt nu.
gissa en gåta. En liten gubbe står i en vrå. Har 100 fötter men kan inte gå. Han dansar med trappelika ändå. Vem är gubben? Kvasten. Du Lasse, har du sett ingenting? Jag har dem här i fickan. Det här är ingenting. Nej, det där var inte här ingenting. Då måste vi leta i den allra största asken. Blä, den allra största asken. Finns det en största ask? Ja, inte den asken som jag bor i. Nej, och inte den asken som jag bor i. Nej. Och inte den asken som grannarna bor i. Nej. Men asken där hela världen bor. Vad ledsen du verkar. Vad säger han? Jo, han säger, det är inte så roligt ute i världen. Nähä. Varför då hela världen? Vad säger han nu då? Jag kan inte förstå vad han säger. Jo, han säger att han fryser. Du, hela världen. Har du sett här ingenting? Vi letar efter honom. Va? Vad säger han nu? Jo, han säger att varför letar vi inte i den allra minsta asken? Blä, finns det en allra minsta ask? Ja, inte den asken som jag bor i, utan asken med pösmunken. Asken med pösmunken? Du, asken med pösmunken, har du sett här ingenting? Ingenting. Jag vill ha allting. Usch, vilken ask. Bort med den asken. Hör du, asken med näsan, har du sett ingenting? Nej, det har jag inte. Hör du, asken med bagaren, har du sett ingenting? Ingenting. Jag kanske bakade in honom i en bulle. Har du asken med masken? Har du krupit förbi ingenting? Nej, det har jag inte, men jag ska fråga mig själv. Hör du, har du krupit förbi ingenting? Nej. Nej, det har vi inte. Nej. Hör du, Lisa och Stina med ballongerna? Har ni krypit förbi ingenting? Eller har ni lekt med ingenting? Nej. Du, asken med katten. Har du sett där ingenting? Ja, ingenting. Jag gillar råttor. Men du, lilla vän, är väl nästan ingenting? Ja. Men du är väl ingenting? Ja, jag är minsann någonting. Maria Nyckelpiga. Flyg öster, flyg väster, flyg hem till far och mor så får du strumpor och skor. Oj, hon flög. Det betyder tur. Men det här är ju ingenting att ha. Det kan man ju kasta bort. Stopp! Vad var det?
kasta inte bort mig. Men jag kan inte se dig. Nej, men jag finns där i alla fall om du tittar. Nej, jag kan inte se dig. Jag är en hemlighet och hemligheter kan vara bra att ha. Och jag ska inte kasta bort dig. Jag ska vara rädd om dig. Här ingenting. I en ask. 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 Där bor här ingenting och lyssnar och tittar. Men det är ingen som honom hittar. Är han liten eller stor? Är det ledsen eller stum? Ingen vet. För här ingenting är en hemlighet. I en ask, i en ask, i en ask. Där bor du, där bor jag, och där bor här ingenting.